Hej på er och välkomna till en ny spökjakt. Märker ni var vi är? Vi sitter på de här åskådarbänkarna i Vasa teater. Alltså wow, vilken känsla att vara här på teatern. Det är väldigt speciellt nu när det är helt tomt och allting. Ja, det är en unik känsla att få befinna sig här så här när natten faller på. Det här är ju en storslagen teaterscen med lång historia och det har vittnats om massor av paranormala upplevelser här av både personal och besökare. Det är steg, det är gestalter, det är dofter, det är skepnader. Vi har alltså det är upplagt för allt. jättemycket paranormala fenomen som har rapporterats här. Alltså det är massor, så jag har väldigt höga förväntningar på det här stället. Det ska bli väldigt intressant att utreda den här platsen. Och speciellt att vara här nu kvälls- och nattetid. Ja. Bara det i sig är ju jättehäftigt. Vad tycker ni annars om våra nya kanalhoodies? Vi har ju nischat in oss lite på det här som vi vet att ni tycker om att titta på. Alltså vi ville ju förnya kanalen lite, så vi har också lagat en ny banner som kanske några av er har sett, och i samband med det så tänkte vi att vi designar lite nya kläder också. Ja, vi har också kepsar, hoodies. Ja, vi kan ju visa dem lite. Ja, så vi inviger dem lite ikväll då med årets första spökjakt blir det ju. Ja, det blir det faktiskt. Jag tänker att vi på direkten ska köra igång den här spännande spökjakten. Ja, verkligen. Jag är så taggad. Jag tänker att vi börjar på första våningen i den här Jugendbyggnaden som är en del av Vasa teater idag. Så låt föreställningen börja. Nu går EMF-erna igång innan vi ens hunnit börja den här sessionen. Ja. Båda två håller på att Ganska blinka. starka utslag och indikationer. Vi har placerat en PRS här på bordet också, men den är inte igång ännu. Vi kan knäppa igång den. Är det någon här med oss som vill berätta någonting? Gå upp till rött på mätaren om du har så mycket energi. Så knepiga. Men det där tror jag var vi kanske som var lite för Var nära. det vi? Men låter den inte? Se! Den går upp mer. Vi får lite starkare Men indikationer. alltså, måste man inte vara Ja, kanske sådär vi var... nära. Ja, vi kanske var så där nära. Jo, jag tror det kan ha varit vi. Men det här är lite... Vi har knappt börjat på. Vi har ställt upp en kamera här och en kamera här. Vi befinner oss i den här... Ja, rotundan kallas väl det här utrymmet. Väldigt vackert utformat. Jag ska testa. Nu tror Jag jag tror att det du är var jag. nära. Jag tror att du får sätta dig. Jag flyttar den så vi inte råkar komma för nära. Kan du komma fram till mätaren som jag håller i min hand? Det är ett litet utslag var det. Nu. Jag kan hålla i den här också så ni får se om den ger utslag. Litet här. Ja, det ökar lite nu. Är det en man som vi har här med oss? Det sägs väl att man har sett en manlig skepnad i de här utrymmena, tror jag, eller här runt omkring i rotundan. Alltså wow! Ja, det här är ju en vackert utformad trappuppgång i en del av en jugendbyggnad som är en ursprunglig del av det som ursprungligen var Vasa teater. Är du här framför mig också? Kan du komma och gå upp till rött på mätaren? Bara riktigt svaga utslag Men nu. ändå ganska ihärdiga och starka ibland. Alltså Vi hann knappt små. sätta oss och
rigga upp för den här första sessionen och det börjar ge utslag på EMF-erna. Vi ställer den där så ser ni kanske bättre. Nu börjar den gå upp lite till gult emellanåt. Intressant. Om det är en man som brukar vandra i de här korridorerna eller trapporna, kan du gå fram till den här mätaren så kommer den att låta så här. Är det okej att vi är här ikväll och även i natt? Vi kommer att spendera... Nu börjar den här blinka gult. Ganska tydliga. Ja, spännande. Vi kommer att spendera större delen av natten i den här byggnaden. Ja. Brukar någon av er som finns här gå i den här trappan? Kan ni gå upp till rött på mätaren om ni brukar vandra här? Den här blev helt lugn. Den här har fortfarande små utslag. Nu blev den också lugn. Det har hållit på lite hela tiden, men nu blev de lite små på den där, men den här är helt lugn nu. Det ekar ganska mycket i det här rummet och den här trappuppgången, så det beror på hur det låter. Hör ni någonting så kan det bero på trafik och folk som går på gatan utanför. Vi är ju trots allt inne i centrum av Vasa och det är inte allt för sent ännu. Men... Finns det någon kvinna här i Rotundan med oss? Jag tror jag lägger ner den nu emellanåt. Min är ganska lugn. Ja, den här håller på. Den här ger någonting. Det borde inte finnas någonting under bordet heller som ger... Men inte direkt någonting som jag kan tolka som svar på det vi frågar, för det liksom håller på smått hela tiden. Och nu börjar den här lite igen att blinka nu som då. Finns det något barn här på Vasa teater? Ja, det finns ju jättemånga av de här paranormala händelserna här i huset som folk tror kan ha att det är ett spöke som ligger bakom. Det här klassiska att det är någon som hjälper till på olika ställen. Ja, men de har städat undan, de hittar saker vi behöver som ingen annan hittar i huset och så plötsligt dyker det upp någonstans. Vi har speciellt i klädgarderoben där man går och söker efter specifika plagg till en föreställning då, för att vi plockar mycket ur lagren, så kan det dyka upp kläder som ingen egentligen har sett men som passar perfekt för det som de sökte. Och att de vet inte riktigt varifrån det kom eller hur det mitt i allt hängde där. Men att många sådana hjälpsamma spöken. Det finns också historier om att saker flyttar på sig. Fönster som öppnar sig, dörrar som inte har lås, som inte går att öppna mitt i allt. Men helt också sen sådana konkreta saker som att folk ser spöken som försvinner ut i tomma intet. Speciellt ett litet barn sägs springa runt omkring här, och det är det flera som har jobbat eller jobbar här ännu som har sett det här spöket och upplevt det. Det pratas också om eventuellt en vaktmästare som då tros kanske vara den här som går och hjälper till och plockar undan och städar. I en röd skjorta har man sett en man som mitt i allt försvinner spårlöst. Nu går den upp med till gult. Är den lilla flickan här i huset? Ganska starka utslag tycker jag. Nu håller den på mer ihärdigt. Den går upp mer och mer. Den här också börjar på smått. Kan den här lilla flickan komma och röra vid den här metallpinnen framför oss? Du får jättegärna röra i den och testa vad som händer. Det spelar det pipar till en liten rolig melodi om du vill röra vid den. Alltså båda är ganska ihärdiga just nu. Det bygger upp någonting här, känns det som.
knepiga utslag, för jag vet inte riktigt vad jag ska tolka det som heller, eftersom de kommer och går, och när de väl är igång så håller de på ganska länge. Det är liksom non-stop på de här, tycker jag. Jag tänker nästan att ska vi byta rum eller ska vi testa ett nytt verktyg i det här rummet? Ja, vi kanske kan testa en öppen spiritbox-session här för att se om det ger någonting. Vi ska se hur ljudet blir när det är sånt här eko, men vi testar, tänker jag. Vasa teater grundades ju 1919 och på den tiden så var det ju en grupp med rika svenska Vasabor som gick ihop då och tyckte att Vasa behöver en egen professionell svenskspråkig teater, för innan det hade det varit kringresande teatergrupper som spelade i olika lokaler omkring i Österbotten. Och på den tiden så var på den här adressen var Vasa teater nu fanns restaurang Ernst. Och planen då 1919 var att det skulle byggas en egen teaterbyggnad och det fanns en tomt för det, men det fanns inte pengar just då. Så då gjorde de provisorisk teatersalong i övre våningen på dåvarande Ernst-salonger, eller Ernst hotell. Och där fortsatte teatern att verka, för det kom aldrig bättre ekonomiska tider. På början av 50-talet så då renoverades den här teatersalongen för att den hade blivit ganska sliten under årtionden. Och sen bara några år senare, 53, så brann den ju upp. Hela huset började brinna en kall januaridag. Men teatern då samlade ihop pengar både från Vasa och från Helsingfors och runt omkring i Finland, men även från Sverige. Och det var en massa olika insamlingar. Det var något företag som donerade en låda bananer som såldes, och på den tiden var det ju häftiga grejer, och man sålde tegelstenar som då skulle bygga upp den här teatern, och man sålde stolar i salongen, och det var en massa olika sätt som pengar då samlades in för att bygga upp den här teatern som finns här idag. Och förutom den byggnaden som då byggdes på samma ställe som det originella Ernst-hotellet var, så finns ju också, vi har ju den här Jugendbyggnaden som är här bakom mig. Och så har vi Annexet som är den gula trähusbyggnaden mot gatan på Sandösidan. Och så finns det också magasinet på innergården. Så egentligen är Vasa teater består av 4 byggnader. Det som byggdes på 50-talet, Jugendhuset, Annexet och magasinet. Och här vi sitter nu så är det här nyrenoverade glaset som tillkom 2019 då teatern renoverades igen. Och det här byggde då ihop gamla 50-talshuset och gamla Jugendhuset och har blivit ett sånt här publikt utrymme och kaffepausställe för oss i personalen. Så teatern har ju en ganska lång historia här på själva den här adressen, över 100 år. Kom hit fram till min hand så vet jag att du är här. Nu blev det liksom lugnt på den här. Jättestarkt utslag på min. Alldeles nyss. Är du bredvid Jonas? Den här blinkar till lite också, tror jag, om jag inte såg fel. Är det den här lilla flickan som sägs finnas i det här huset? Jag tror... Här lyser det till också lite svagt. Jag tror inte att någon sån här paranormal utredare... Här lyser det till... Oj. Jag tror inte att någon sån här paranormal utredare har varit här och utrett det här huset tidigare. Så det är lite okänd mark och ganska intressant. Det är ju bara sägner om allt det här som har hänt här. Förstås kan man inte förneka det som folk säger sig ha upplevt, men ingen har liksom utrett det. Nu tar jag och hämtar... Oj! Jösses. Och då får vi starka utslag då jag säger så. Jag ska knäppa igång den här andra kameran också. Vi ska se om vi får lite bättre ljud från våra mickar till den där kameran också. Ska vi
Jag Bra hämtar... någon av historierna som säger sig ha utspelat sig här. Så här spontant kommer jag att tänka på branden 1953, om jag kommer ihåg rätt. Känner du till någonting om branden? När det ursprungliga Vasa teater brann ner till marken. Vill du berätta någonting om branden? Är du från den tiden? Det är väl den här gamla delen som vi befinner oss i nu som klarade sig undan branden. Den här delen som vi sitter i just nu så var en del av Vasa teater som klarade sig. Den ena ger utslag men inte den andra. Ganska intressant, alltså det känns ju som... Oj, nu gick de upp till rött. Jag särar på dem. Oj. De ska ju inte kunna påverka varann. Nej, det gör de nog inte. Har du jobbat här på Vasa teater? Alltså det känns som det här rummet är ganska laddat. Det kommer små utslag hela tiden. Men nu blev det lugnt igen på båda två. Lite utslag på den ena. Men jag vet inte om man ska tolka de där gröna utslagen ännu som någonting ganska obefintligt. Ja, men ibland går de upp. Ja, jag tror jag hämtar spiritboxen så testar vi den innan vi går vidare. Så där, nu är vi igång och tänkte köra en öppen spiritbox-session vid det här bordet och vi har placerat ut våra kameror så att ni borde se alla våra instrument. Och ja, jag tänker att vi helt enkelt kör igång med en spiritbox och ser vad vi får. Kan du säga hej om du är här? Eller skrika ut ditt namn. Jag hoppas att ni hör trots att det ekar väldigt i det här utrymmet. Finns det någon som brukar visa sig för personalen här? Små utslag på din EMF. Ja. Jag ser inte den där andra, men... Jag försöker hålla ett öga på den. Hör du någonting? Eller? Kanske. Vem finns på Vasa teater? Kan du säga ditt namn en gång? Har du jobbat här en gång i tiden? Eller är det den här lilla flickan som springer omkring? Vad tycker du om föreställningarna här på Vasa teater? Brukar du gå och se dem? Små utslag på den ena metaren. Jag hör ingenting direkt på spiritboxen. Nej. Jag tror nästan att vi byter rum och testar om vi får igenom någonting i ett annat rum också. Små utslag igen. Spännande. Vill du att vi byter rum? Kan du gå upp på mätaren om du vill att vi byter rum? Är det okej att vi byter rum? Ja. Det känns som att det lugnar ner sig lite. Kanske entiteten vill att vi söker oss vidare helt enkelt.
Vi tar och gör det. Vi testar. Går till nästa rum. Stora scenen och tänkte köra en spiritbox-session här och se om vi får kontakt med något. Man har ju berättat om att en åskådare i publiken under en föreställning en gång kollade upp i taket och såg en kvinna i taket och strax efter det så dök den här kvinnoskepnaden ner mot henne och försvann. Ganska obehagligt. Så det är ju, alltså jag skulle bli så himla rädd, det låter verkligen sjukt obehagligt. Nu sitter vi på läktaren eller liksom framför scenen här i totalt mörker och har bara belysning från våra apparater. Så hoppas vi syns och hörs. Vi sitter här. EMF-ar. EMF. Och jag tror att vi börjar med spiritboxen och ser om vi får igenom någonting. Det här EMF får ligga här i sätet framför mig och jag tänker att vi kör en öppen spiritbox till att börja med här. Det skulle vara jätteintressant att få kontakt med den här kvinnan som en av åskådarna såg uppe i taket. Finns du här? Kvinnan som en åskådare såg uppe i taket. Sitter du bland publiken? Eller är du i taket? Har du någon koppling till platsen? Kan du säga ditt namn? Vi vill bara kommunicera med dig och kanske få reda på vem du är om du vill berätta någonting för oss. Du kan också komma fram till de här metarna som jag håller i handen, så vet vi att du är här med oss. Det är din chans att berätta vad du vill för oss. Finns det någon annan entitet här med oss? Det finns en och annan besökare som har vittnat om att de har förnimmat någonting här. Det sägs väl att man har hört steg som att någon har rört sig över scenen. Vem är det som brukar gå över den här stora scenen? Det finns ganska många som inte rör sig där alls själv på kvällen om de vet att de är ensamma i byggnaden. Vi har en som jobbade tidigare i mask och sminket, så det finns en sån här högtalare i nästan allas kontorsutrymme som kallas skvallret, och den är kopplad till scenen så att man hör i alla rum vad som händer på scenen för att veta var i föreställningen de är. Och det här hade lämnat på av någon orsak, så hon satt där ensam i sminket som ett rum bredvid scenen. Och så hör hon genom skvallret fotsteg som går över scenen mot hennes rum. Och sen dess tror jag den här personen inte var kvar så länge själv på kvällarna. Och många som jobbar där också nu så går helst hem när de vet att de är ensamma kvar i huset. Vi har hört också en historia om en nattvakt som går runt här då varje natt i huset och måste kolla alla utrymmen. Och då de hade gått över scenen så skulle de av någon orsak ta upp sin telefon och kolla någonting, och då hade kameran varit på i telefonen då de tog upp den, och så var den riktad ut mot salongen där stolarna finns, och då kom det en sån här liten ruta att face recognized som det kan komma. Det är ju lite obehagligt. Det känns som att jag hör någonting
röster i det här bruset på väldigt långt håll, på avstånd, väldigt, väldigt sakta. Jag undrar om det hörs i min mikrofon. Kan du göra en dun som du är här? Eller knacka i väggen? Ja. Jag vet inte om det hördes någonting på den där just nu. Jag ska sätta mig fram och tillbaka. Tar och sätter mig jag också. Oj. Jag tänker att det är otroligt så här ljudisolerat här. Jag tänker att vi ska ta en liten halv minut kanske och sitta och känna in. Vi tar och bara lyssnar om vi hör någonting och om vi får utslag på EMF-erna. Så om någon är här med oss, gör ett högt ljud. Någonting knäppte från bakom kulisserna. Det kan ha varit en klocka, så det kan vara någonting. Alltså nu är Normalt. vi igen väldigt obekanta med den här stora byggnaden och komplexet och vilka ljud huset har liksom så här normalt. Ja. Men vi är helt ensamma och det borde inte röra sig någonting här. Liksom, ingenting borde flytta på sig, ingenting borde låta. Finns det någon här med oss? Vi vill bara veta om det är någon här, så att vi kan kommunicera med dig. Just nu är det helt lugnt på mätarna. Det känns faktiskt inte som att vi har någon med oss här just nu. Konstigt, alltså vi är ju inte mediala och öppna riktigt på det sättet. Men ändå så får man ibland en känsla av att just nu har vi ingenting paranormalt runt oss. Och den känslan har jag nu faktiskt. Jag tror nästan att vi förflyttar oss till ett annat rum och så kanske vi kommer tillbaka hit. Det tycker jag att vi gör. Det här är en spännande plats, men jag tänker att vi ska kanske ge lite tid åt de andra som eventuellt huserar här. Den här videon är för övrigt i betalt samarbete med Vasa Teater och det passar ganska bra att vi gör den här spökjakten just nu för att under kommande höst kommer Vasa Teater att lägga upp en pjäs som heter 0222, en spökhistoria. Då kommer det också att återuppliva spökguidningarna för de som själva vill komma hit och uppleva stället och höra berättelserna. Så passa på att boka in en spökguidning eller ett spännande teaterbesök. Mer information hittar ni i länken under videon. Nu börjar andra akten. Någon är här med oss i Vasallen. PRSen visar färdvägen. Igen, vi håller precis på att ställa igång en ny session och hinner knappt få vår kamerautrustning på plats innan vi har tydliga utslag på båda EMF-erna och någonting som vandrar runt PRSen. Vi har en kamera utplacerad också. Wow, alltså. Och EMF-erna går ju crazy.
så gott som, små utslag i alla fall, ihärdigt. Jag tänker att jag placerar ut lite kort här på golvet. För vi har hört en historia om att det var en person som ledde en workshop här. Och den personen hade väl lämnat fram, jag vet inte om det var kort eller vad det var, men någonting på golvet och gick härifrån. Och när personen kom tillbaka så stod allting prydligt ihopstaplat på golvet. Någon hade plockat ihop allting som låg utspritt. Väldigt spännande. Vi tänker att vi testar med lite spelkort och kanske kommer tillbaka om ett tag och ser om det har skett någonting. Alltså väldigt spännande om det skulle flytta på sig. Jag tror jag lägger så där bara. Så ska vi se om det är någon som vill reda upp här. Har du någon telefon eller någonting vi kan ta ett fotografi med exakt hur korten ligger? Jag kan gå och hämta, den ligger i ett annat rum. Vi har nämligen inga telefoner i närheten. Jag ska testa. Tar upp den här kameran här. Finns det någon här som vill komma fram till metarna som jag håller i min hand och visa att du är här? Så det blinkar lite nu. Lite hela tiden. Det är som ingen skillnad vart jag vänder mig så håller de på. Men jag tror att vi hämtar en telefon och så tar vi en bild här. Och så får vi jämföra sedan när vi går härifrån och när vi kommer tillbaka om det är någon skillnad. Ja. Vi befinner oss för övrigt just nu i en liten sån här lokal som kallas för Vasallen. Här kör man små föreställningar och som ni ser bakom oss läktaren bestående av stolar i olika nivåer och lite teknikutrustning som för tillfället är avstängd. Här är lite småstökigt i det här rummet just nu för att jag tror att det är på gång att spelas in någon pjäs här, så det ligger lite rekvisita här och där. I Vasallen, som är vår lilla scen här på teatern, så har vi någon gång hållit publikarbeten och workshoppar. Och det var en teaterpedagog som höll en workshop där och de använde något vi kallar känslokort som används inom teaterpedagogiken. Och de låg utströdda på golvet efter workshopen, men hon skulle ta de här deltagarna tillbaka till foajén och tacka dem och säga adjö. Och sen när hon kom tillbaka till Vasallen så var dörren stängd, lampan var släckt och de här korten som hade legat utspridda överallt så var ihopplockade i en prydlig hög på golvet. Och då gick hon ut och frågade publikvärdarna som var i huset om de hade hjälpt till och hon frågade andra som var på plats. Men ingen gav sig till känna att de hade varit där och plockat undan. Så därför misstänker vi att det var någon ande som hade hjälpt till att plocka undan där. Nu tänker jag att jag tar en bild här rakt ovanifrån. Sådär. Jag vet inte om ni ser den här nu. Vi ska se om vi får fokus på den där bilden. Vi har i alla fall tagit en bild på de här korten. Nu ligger de ganska så här, små högar men oorganiserat. Så vi ska se om någonting vill rätta till det där medan vi är borta. Vi har plockat fram vår spiritbox här också och tänker att vi testar en öppen session. Finns det någon i det här rummet som brukar reda upp efter personer som lämnar saker kvar här? Alltså ganska ihärdiga utslag på EMF-erna.
Ja, det var ju intressant med PRSen också, när den liksom lyste upp för ett tag sedan. Blir du irriterad när vi har lagt ut de här korten på golvet? Gillar du inte när det är saker över golvet? Alltså svårtolkade utslag på EMF-erna. Kan du säga hej åt oss så vi vet att du är här? Eller berätta någonting för oss. Vi kan ju presentera oss för entiteten som sägs finnas här. Jag heter Jonas. Jag heter Sandra. Vi söker bara svar på vem som finns här, så du får jättegärna kommunicera med oss. Vi skulle jättegärna prata med någon av er som finns på Vasa Teater. Om du är så stark så kom genom den här apparaten som jag håller i och skrik ut ditt namn. Har du varit en skådespelare här på teatern? Eller har du bott på det gamla vandrarhemmet? Alltså, jag förstår mig inte på de här EMF-erna just nu. De är väldigt ihärdiga. Aktiva. Men ändå ser jag ingen orsak till varför. Och det är liksom så knepigt, för fast man går runt med dem i rummet så de kommer och går och blir väldigt ihärdiga från stund till stund. Vet du om att du är död? Kan du berätta hur du dog? Vi får helt enkelt analysera det här materialet. Så lägger vi in texter här i rutan på om vi får igenom någonting. För det är ganska svårt att tolka det som kanske kommer igenom här på en öppen spiritbox. Hörde du någonting? Ja. Det var ett konstigt ljud. Vad var det där som lät just? Alltså EMF-erna är väldigt ihärdiga. Jag tolkar inte det där spontant heller som svar på våra frågor. Nej. Det känns som någonting annat. Vi pausar här. Och så ska vi testa en diktafonsession. Kan vi göra. Och ser om vi får igenom någonting på den istället. Har vi någon med oss här i salen? Det finns flera mätare som du kan gå fram och röra vid. Vi har även placerat ut några bollar nu som kommer att lysa upp om du rör vid dem. Kan du berätta någonting för oss i den här diktafonen? Kan du skrika så hårt du kan så att vi hör dig? Det var en duns. Jag tänkte just säga att kan du göra en hög duns? Och så kom det en duns. Är du så smart så du vet vad vi kommer att begära av dig på förhand? Ett knäppljud igen. Precis då du sa det där. Jag tror att vi knäpper av där och lyssnar och testar. Har vi någon med oss här i salen? Det finns flera mätare som du kan gå fram och röra vid. Vi har även placerat ut några bollar nu som kommer att lysa upp om du rör vid dem.
berätta någonting för oss i den här diktafonen? Kan du skrika så hårt du kan så att vi hör dig? Du var en duns. Jag tänkte just säga att kan du göra en hög duns? Och så kom det en duns. Är du så smart så du vet vad vi kommer att begära av dig på förhand? Ett knäppljud igen. Precis då du sa det där. Ja, inget sådär spontant. Man hörde den där dunsen Nej. kanske. Hoppas det kom med. Ja, men jag förstår inte mig alls på EMF-erna i Nej. i det här rummet. Alltså se, nu gick de upp ännu högre tror jag. Är du vid metarna? Kan du backa från metarna? Kan du få dem att sluta lysa? Gå därifrån helt och hållet. Backa, helt och hållet. Inget utslag. Kan du backa från alla mätare? Nej. Alltså jag vet inte vad jag ska tro om dem där. Jättemärkligt faktiskt. Jag kan inte liksom med handen på hjärtat påstå att det där beror helt och hållet på någonting paranormalt. Jag vill tro, men utslagen är liksom inte så intelligenta. De svarar inte på våra frågor, de backar inte. Väldigt svårt Det att är säga så här. liksom jämna utslag hela tiden. Så jag vet inte vad jag ska tolka det där som. Väldigt svårt att avgöra vad det där beror på. Men jag tror att vi lämnar de här spelkorten som vi har placerat ut på golvet och byter rum och kollar lite på nästa ställe och kommer tillbaka absolut. lite senare. Nu befinner vi oss i syateljén och det är här som alla kläder och utstyrsel blir till när man skapar en pjäs på Vasa teater. Och enligt sägnen så sägs det ju att folk har vittnat om att det springer en liten flicka här och man kan se en gestalt. Alltså det är ju flera personer som har sett just den här lilla flickan här på teatern, så det är inte bara en person utan det är flera faktiskt som vittnar om en liten flicka som springer och leker i olika rum och man kan liksom höra den här leken, dunsar och skratt och sånt. Och just syateljén är ett av rummen som sägs vara en hotspot för den här flickans aktivitet då. Ja. Så vi tänkte se om vi kan få kontakt med det här lilla barnet som sägs finnas här. Jag står med en EMF i handen. Jag med. Så om det finns någon liten flicka som brukar leka här, kan du komma fram till oss så kommer vi se att du är här. För de här lamporna kommer att börja lysa rött så du får jättegärna komma och röra i den här apparaten. Vi har en PRS här mitt på sybordet. En till EMF och övervak bakom oss. Du får jättegärna gå fram till någon av de här metarna också. Så kommer den att göra ifrån sig ett ljud när du rör vid den. Så det är bara att komma fram och röra i något av de här instrumenten. Vi vill jättegärna kommunicera med vem som än finns här. Eller så får du göra ett ljud någonstans här i syateljén så vi kan höra dig. Finns det någon arg energi här eller finns det bara snälla energier på Vasa teater? Kan du komma fram till mätaren om det finns någon arg energi? Det
finns en trappa här framför oss som... Händer det någonting? Här har jag fulla utslag plötsligt. Oj! Är det för att du pratar om trappan eller? Alltså jag tänkte berätta att kanske det syns på övervaket. Vi har en trappa här framför oss som leder upp till det som kallas för vandrarhemskorridoren. Och det är den äldsta delen av byggnaden som finns kvar idag. Och gästande skådespelare bodde i de här rummen. Idag används korridoren för klädbestyr, liksom man har klädlager och springer fram och tillbaka och lagrar kläder och hämtar sånt. Men förr i tiden så var det gästande skådespelare som bodde i de här rummen. Finns det någon som har bott på det här vandrarhemmet? Finns det någon kvar här från den tiden? Det sägs ju att den här flickan, eller en gestalt i alla fall, kanske var det en herreman i hatt som kunde skymtas förbi i den här korridoren som vi ser framför oss. Så om någon av er är här så får ni jättegärna komma in till syateljén och prata med oss. Ni får även göra ett högt ljud från vandrarhemskorridoren, så vet vi att ni är där. Det är en klocka som tickar. En väggklocka som byter minut, så det kanske hörs, ingen aning. Kom fram till metarna. Vi vill jättegärna kommunicera med er och höra er historia. Du behöver inte alls vara rädd för oss eller våra apparater. Det är bara att komma fram och peta till oss eller våra apparater. En del av Vasa teater har ju också en gång i tiden fungerat som hotell. Ja. Det har funnits ett hotell här i en del av byggnaden. Men jag tror att den delen förstördes i branden. Den här branden utlöstes en ovanligt kall januarimorgon och ingen var på platsen. Det sägs av att en städare hade varit där samma morgon, men då var det inget onormalt som verkade ha hänt. Och sen var det förbipasserande som märkte att det kom rök ut ur ett fönster och tillkallade brandkåren. Och hela huset brann ner och få saker kunde räddas. Det finns videoklipp från teaterchefen på den tiden som hade klättrat upp i ett fönster och kastade ut dräkter ur fönstret, för det hade de lånat från Riksteatern i Sverige, om jag kommer ihåg rätt. De spelade Pelle Svanslös just då. Så det var ju väldigt dyrbara dräkter och skådespelarna på den tiden hade ju mycket av sina personliga saker också som var värdefulla på plats som de använde under föreställningar. Ingen gick bort i branden, vad man vet, men ingen vet heller vad som utlöste branden. Att man har inte hittat någon orsak för varför det började brinna. Levde någon av er som är här medan Vasa teater brann? Eller finns det någon anställd eller tidigare anställd som vandrar kvar här i rummen? Är det okej att vi är här i syateljén? Kan du ge utslag på metarna om det är okej att vi är här med er? Just nu känns det ändå ganska lugnt, men... Du fick ju lite utslag. Nu igen! Lite utslag hann jag se. Fick vi det på någon kamera? Eller är ni arg över att vi är här? Gör ett utslag på våra metare om ni inte vill att vi ska vara i det här rummet. Så kommer vi gå härifrån. Är det något litet barn som busar med oss och springer runt våra mätare? Skulle vara jätteintressant att få någon indikation här där det ändå sägs vara lite av det mer aktiva rummet i huset. Om den här lilla flickan är här så får du jättegärna komma och röra vid min hand så jag känner av dig. Eller röra vid Jonas.
Vi kommer att röra oss vidare i byggnaden och lämna kvar övervaket här, så det sägs små utslag på grönt. Min har varit helt lugn vad jag har kunnat se. Det sägs att den här flickan eller barnet ska kunna busa omkring här. Så vi får se vad som fastnar på övervaket. Ska vi köra en kort Estes-metod innan kan vi vi göra. går vidare till vandrarhemskorridoren? En av våra anställda satt nere i snickeriet en kväll. Och så hörde han fotsteg, som att barn sprang uppe i den här korridoren ovanför. Men han trodde nog att han var helt ensam kvar, men att då han hade hört det där ljudet så fick han lite obehagliga känslor, så han packade snabbt ihop och tänkte att han far hem. Och på vägen ut och så kollade han upp i fönstret bara för att kolla ifall det var några lampor på, men det var nog helt släckt från utsidan. Där har man också sett helt fysiskt ett spöke. En som jobbar i syateljén så såg mitt i allt från syateljén ser man ju upp in i den här korridoren, och där var ett barn i vit dräkt som sprang iväg i korridoren, och hon tänkte ju inte direkt att det här är ett spöke, så hon sprang efter för att se vems barn är det här, och då hade det här barnet försvunnit ut i tomma intet. En annan skådespelare har sett det här samma barnet i ombytesrummet inne i syateljén. Så där ja, vi är igång med en Estes-metod. Sandra sitter med hörlurar och ögonbindel, helt avskärmad från yttre omständigheter. Jag tänkte att jag ska ställa lite frågor och se om Sandra får svar. Nu kom det igenom någon mans röst, men jag hörde inte vad han sa, det var så otydligt. Okej. Ni får hålla koll på EMF:en också, det är inte sagt att jag hinner se alla utslag. Har vi något litet barn här som springer omkring i syateljén? Han... fullt utslag på min mätare. Har vi något barn här? Ganska intressant. Nu kom det igenom någonting, alltså det lät nästan som ett annat språk, eller jag hörde inte alls vad han sa, men det var så tydligt att det var en man. Okej. Är det någon som utger sig för att vara ett barn? Är det du som brukar springa i den här korridoren som ligger alldeles intill? Kan du ge ett utslag om du är med oss här i rummet just nu? Små kittlande utslag på den här. Är det en Alltså det låter nästan som yes eller någonting jättekonstigt. Är det en äldre herreman som rör sig? Det lät som att han sa liksom yes sir eller någonting. Okej. Kanske en amerikanare från gångna tider som ännu finns kvar i Vasa Teaters byggnad. Kan vi få någonting sånt bekräftat? Nu, usch vad obehagligt, för
Det är en så tydlig röst som kommer igenom, för man hör verkligen att det är en man, men jag kan inte tolka vad han säger. Okej. Och inte heller vilket språk det är. Jag är osäker. Fulla utslag för mig igen. Om vi testar engelska. Hello, sir. Do you understand me? Sån här bortgångna själar och entiteter borde inte... Usch, jag får så grymma rysningar just nu. Usch. Var det ett utslag på den här andra Det också? känns som en kyla drar igenom hela min kropp. Spännande. Nu, den där mannen igen. Han sa någonting kort. Nu kände jag någonting. Det är så otydligt så jag hör inte vad han säger. Vilka rysningar! Det knep ett tag om min hud. Vad starka rysningar. Jag tycker inte att jag är så emotionellt påverkad av vad andra säger, men rysningarna, vilka starka. Det är sällan jag känner så där starka rysningar. Och jag känner mig inte rädd och inte påverkad annars heller. Men rysningar kom det för ett ögonblick. Verkligen. Jag tror att jag tar och avbryter här. Alltså... nu kommer man tillbaka till världen igen, känns det som. Alltså det är så konstigt, för man hör jättetydligt att det är en man som säger någonting. Men jag tyckte ibland att det lät som engelska och ibland inte alls. Och det var så tydligt att någon blinkade den. Alltså, den här har haft fulla utslag ett par gånger. Oj, jaha. Alltså det var så tydligt att det var en man som sa någonting flera gånger. Men jag hörde inte vad han sa. En gång lät det som yes eller yes sir. Men det är liksom enda som jag kanske kunde tyda. För det var så tydligt att någon pratade, men det var jättesvårt att höra vad han sa. Spännande. Men, och jag fick så grymma rysningar. Ska vi testa ett annat utrymme igen och eventuellt komma tillbaka hit igen? Oj! Ja, den där lyser också. Båda lyser samtidigt. Jag har inte sett utslag på PRSen dock, men... Nej, men båda EMF-erna lyste samtidigt. Men om vi säger goodbye for now. Vill du att vi ska komma tillbaka hit så får du ge ett riktigt starkt utslag. Eller vill du skrämma oss härifrån? Vill du att vi ska gå? Är det här ditt rum? Eller är det här lilla barnet? Ja, svårt att säga. Men jag tror det gömmer sig lite. Vi går vidare till vandrarhemskorridoren och testar. ser vad vi får kontakt med där. Den här byggnaden som vi kallar annexet, det är just den här gula trähusbyggnaden. Där sägs det ju spöka mest. Det är en av de äldre byggnaderna här som hör till Vasa teater. Det har fungerat tidigare som både hotellrum men också sen som skådespelarnas bostäder. För det var ju mycket gästande skådespelare, delvis från Sverige förr i tiden. Det används nu för tiden som klädlager och där upplevs nog mest paranormal aktivitet bland de som jobbar här. Det här är, som ni ser nu då, den berömda vandrarhemskorridoren på Vasa teater. Och ja, som ni ser, vi har försökt placera ut PRSen och en EMF i mitten av korridoren. Det sägs att det är allra mest aktivitet i huset och ja, det börjar bli småsent här hos oss, så vi tänkte att vi ska testa och se om vi kan få någonting på kameran. Jag tänker också att jag
kan köra en öppen spiritbox-session här, lite sådär kort inledningsvis. Så ska vi se om någon vill kommunicera med oss den vägen. Nu sätter jag den här kanske. Ska se om vi får igång den här. Finns det någon här i den här korridoren som vill ge sig till känna via spiritboxen? Det är ju kanske inte riktigt lika tydligt med öppen spiritbox som när man kör Estes-metod och har på sig noise cancelling hörlurar. Det blir liksom tydligare upplevelse för oss då. Vi ska försöka också framöver att lyckas banda in det vi får igenom i hörlurarna när vi kör en Estes. Men nu kör vi en öppen så här. Ni får hålla koll på instrumenten i korridoren. Har vi något barn som brukar springa i de här korridorerna? Har vi någon äldre fin herre som brukar vandra här? I änden av korridoren här så finns det lite intressanta rum, nummer 29 och 30. Man har hört lite bankningar och duns och sånt från de rummen och ja, ganska spännande. Vem är du som brukar gå och springa i de här korridorerna? Inget tydligt så här. Men plötsligt lite aggressivare ljud ur den här kanske. Vem är du? Ja, jag tänker att vi kanske avslutar den där öppna spiritbox-sessionen där och så kan vi ju förevisa lite ny utrustning som vi har som jag tänkte att vi kunde testa här i korridoren. Vi har skaffat en PMB så vi tänkte ta och testa den nu. Den ligger här på golvet. Vi har på lamporna för det skulle bli så otroligt mörkt så man skulle inte se någonting även om vi har med oss belysning. Det är så lång korridor så att vi tänker att man vill se hela korridoren. Så tyvärr måste vi ha på lite mer lampor just nu. Men i alla fall, vi har skaffat en PMB och den fungerar ju så att den sänder ut en stråle. Om någonting liksom bryter den här strålen så kommer den att spela en liten visa om någon går förbi. Så jag tänker att vi sätter igång den och den kommer att kalibrera nu till att börja med. Så den kommer att spela en liten snutt. Så där. Så om det är någon med oss här i korridoren nu, kan du ställa dig här framför mitt i gången så kommer vi se att du är här. Finns det någon som har bott här på vandrarhemmet som går i de här korridorerna ännu? Ställ dig här framför så vet jag att du är här.
Det berättas att man ofta eller kan höra hur någon går här och man har sett skepnader. Det har varit mycket just i den här korridoren och i de här rummen också. Är du inne i något av de här rummen så gör ett högt ljud så vi vet i vilket rum du är i. Jag sitter med en EMF i handen också här bakom kameran. Den spelade, hörde ni? Jättekort. Det betyder ju att någonting bröt strålen och strålen går genom hela korridoren. Alltså det var jättekort. Kan du göra det där igen? Kan du ställa dig framför PMB:n igen? Jag har utslag på den här plötsligt. Nu ser ni inte det kanske, men alldeles nyss. Ställ dig framför här i korridoren så kommer jag höra att du är här. Den här apparaten på golvet kommer att spela en fin visa. Så ställ dig där så får du höra den här visan som den spelar. Jag sticker in den här i bild så ger den någonting utslag så borde ni se den. Den är inte i fokus tyvärr, men ni ser ju om den lyser upp. Kan du komma framför den här mätaren igen som ligger på golvet? Ställ dig här i mitten. Eller gå förbi mellan de här rummen. Finns det någon i den här korridoren? Igen. Ett svar! Ja, det finns det tydligen. Kan samma entitet visa sig på min EMF-mätare som är i hörnet av bilden här? Är det ett barn här så får den här att spela. Är det en man här? Är det en kvinna här? Batteriet har slocknat i den här kameran. Så jag hoppas att vi fick med att den spelade. Det är ju också en grej att entiteter kan dränera batteri. Det var spännande att vi fick bara korta. Kan du få den att spela längre? Så att vi får höra den här visan som den spelar. Kan du ställa dig framför mig på mitten? Vill du att vi ska gå härifrån så får den att spela igen. Jag hade just utslag på den här igen. Attans att jag inte hade den i bild. Jag är lite rädd att det där klippet som jag höll på att spela in inte kom med nu när batteriet dog. Men jag hoppas att ni i alla fall hörde att den spelade och kanske fick jag med den på den här eller den där kameran Vi ska också. hoppas. Kan du ge ett sista tecken på att du finns här? Det finns någon energi eller ande kvar i det här huset. Kan du ställa dig framför den så att den spelar igen? Vill du att vi ska gå till det som vissa i personalen kallar för självmordsrummet? Det ligger till vänster här längst bort i korridoren. Kan du få den här apparaten att spela om du vill att vi ska gå dit? Ett rum som alla i personalen tycker att det är väldigt obehagligt. Får den här apparaten att spela så går vi till det rummet. Ja. Det blev tyst. Vi hade någonting kort där. Vi hade någonting kort, ja. Jag tror att vi testar rummet längst bort i korridoren. Ja. De här rummen var ju de som tidigare fungerade som hotellrum och också bostäder åt skådespelare. Och i ett av de här rummen, det som är längst bort i korridoren, så sägs ju att
det finns en obehaglig känsla i det när man går in. Det pratas om, eller det finns någon sån här legend av att en kvinna tog sitt liv i det här rummet medan det ännu var hotellrum, och att det då ska ha funnits en blodfläck på golvet som inte gick att tvätta bort. Jag vet inte om någon av oss som nu är här i huset att hitta den här blodfläcken, men så säger sägnerna. Därifrån kan man också höra ljud av galgar som rör på sig. Det dyker upp kläder utan någon förklaring. När de söker en viss, säg kavaj till en föreställning, så hänger den mitt i allt fullt synlig för dem att hitta lätt. Men de som jobbar här i huset brukar nog hälsa när de kommer in och säga vad de har för ärende, och vara väldigt artiga ifall det är någonting från den andra sidan som har stannat kvar där. Jag har PRS:en och PMB:n på golvet här framför mig. Jag tänker att jag ska köra vi kan klicka igång den här också. Köra en STS-metod här, och vi har som sagt PMB:n riktad mot längs den här korridoren i det som man kallar för självmordsrummet. Ja, alla tycker att det här är ett väldigt obehagligt rum, och det är kallt och det är en obehaglig känsla här, och det sägs ju att kläder och attiraljer byter plats och försvinner och inte alls upphittas på rätt plats. Så det känns ju som att någonting stryker omkring här och gör lite hyss. Ja, men vi testar. PMB:n kalibrerar. Jag tror vi kör igång på direkten. Ja, jag ska trycka igång den här. Nu är det ju någonting där. Va? Det är ju någonting där. Även efter att den slutat kalibrera så spelade den igen. Se! What? Är det någon här med oss? Jag hör knappt vad jag säger själv. Den spelar. Du kan ju filma hit också om du ser någonting längs korridoren. Här finns ingenting annat än ändan på ett klädförråd och ingenting rör på sig, ingenting är där. Alltså vad häftigt, tack! Är det här du gömmer dig? Vem är du, den här lilla flickan? Ska jag tolka det som ett ja? Är du en liten flicka som leker här? Eller är du någon annan? Litet utslag på min EMF. Nu spelar den, kanske det är någon annan. Lite svårtolkat. Ja, den spelar igen. Är det en kvinna? Ja. Okej. Är du ett barn? Nu stängdes inspelningen här av mitt i allt. What? Vad hände? Jag vet inte riktigt faktiskt. Vi måste klara oss utan den här kameran. Oj. Har du dränerat vårt batteri? Alltså för jag vet... Svar på den. Kan du ge utslag på min EMF också? Alltså vad häftigt. Nu börjar det komma lite utslag på den här också. Wow. Vi får hoppas att ni hör oss och ser oss. Vi får kanske klara oss med en kameravinkel. 2 kanske det blir. 2, ja. Vi har en vinkel här på metarna också. Små utslag på den Finns här. Jag ska försöka hålla den här. Så ni ser. Finns det någonting du vill berätta för oss? Fullt utslag på den här. Oj. Wow. Vad vill du berätta? Du har massor att berätta, alltså, verkar det som.
Alltså jag vet inte vilken jag ska Vi fokusera kan försöka kombinera alla det här med, jag kör igång en Estes-metod. Jag lägger på mig de här och kör igång. Den blinkar. Så Oj, fullt utslag. testa Fullt frågor där också, utslag. se om jag hör någonting. Wow. Jag kör igång, jag ska lägga igång den här bara. Tror jag ställer mig lite längre bort så jag får med allting. Nu är jag igång. Kan du säga ditt namn, du som är här? Är det en kvinna i det här rummet? Okej. Vill du berätta vad du heter? Anna. Oj, det var ett svar på min fråga. Heter du Anna? PMB. Den Vilka svarar. rysningar! Alltså den svarar. Hej Anna. Har du arbetat här på teatern? Vad det river i min hud. Eller har du bott i vandrarhemmet? Hej, sa någon. Finns det någonting du vill berätta för oss? Du får berätta vad du vill. Jag blir jätteyr. Har det hänt någonting tragiskt här i rummet? Jäklar vilka ljud. Oj, fullt utslag på EMF:en också. Vad kan du berätta för oss? Vill du berätta någonting om ditt liv? Hur gammal var du när du dog? Kan du säga hej igen högt och tydligt så Jonas hör dig? Oj! Hej du kanske. Wow, tack! Jag blev skraj av den där rösten. Alltså jättehäftigt. Tack verkligen Anna. Kan du säga ditt efternamn också? Kan du backa från PMB så den slutar att spela? Kan du backa? Nej, sa någon. Okej. Så du gillar den där visan som den spelar? Vi kommer inte att vara här så länge till, så om du vill förmedla någonting åt oss så säg det åt Jonas så kommer han att höra dig. Alltså wow. Aj! Aj. Har det hänt någonting åt dig medan du levde? En röst som jag inte hann tyda. Hur dog Nu sa du? någonting igen. Är du en snäll energi? Kan du gå fram och röra vid den här andra metaren här på golvet? Den med metallpinnen. Så kommer den att lysa och pipa den också. Alltså wow. Jag måste ta och pausa inspelningen här för jag ser att batteriet i den här kameran håller på att ta slut också. Jag får en känsla av att någon trycker ett finger mot min rygg. Usch. Ett kallt finger. Alltså, både EMF:en och PMB:n har gått för fullt här. Kan du backa från PMB:n så kan vi kommunicera, så får du svara på lite frågor om du vill. Någon skriker. Varför skriker du?
Kan du berätta om det har hänt någonting? Var i rummet står du? Står du i korridoren? Här. Här, framför oss. I korridoren där PMB:n indikerar. Har du bott i vandrarhemmet någon gång? Alltså den håller verkligen på. Just nu. Just Kanske. nu. Menar du att du bor i vandrarhemmet just nu? Nu pausar, jag vet inte om jag råkade trycka någonting på kameran, men den började bete sig jättekonstigt. Alltså den bara byter fokus från Jonas hela tiden och hoppar och beter sig jättemärkligt. Alltså någon trycker fingrar på min rygg. Alltså, den går verkligen för fullt ännu. Okej Anna, vi kommer att avsluta här innan PMB:ns batteri dräneras totalt. Nej. Jag måste... Alltså kameran beter sig jättekonstigt. Jäklar vad det... Jag hör inte vad jag själv säger. Alltså kameran beter sig jättekonstigt. Den hoppar och byter fokus från dig hela tiden. Vad obehagligt det här med Estes metoder ibland tycker jag. Ja verkligen. Den där har spelat hur Alltså, många minuter som helst nu. Okej. Och kameran beter sig Ska vi jättekonstigt. testa att stänga av den och starta om? Ja, vi kan testa det. Jag tror att vi snart måste gå ladda batterierna. Nu var jag på PRSen så jag stänger av den. Sådär. Vad obehagligt. Jag testar att lägga igång den så ser vi. Anna, om du är kvar här så ställ dig framför den igen. Nu kommer den att kalibrera först. Nu kalibrerar den. Är du kvar? Är du kvar här? Okej. Ja. Hörde du vilken konstig ton? Slut. Utslag på min EMF här också. Fullt! Nu har ni hann kanske med att se det där. Ja, det kommer igen lite. Men nu blev det nu fullt. Jag tror tyvärr att vi måste avsluta den här sessionen. För att batteriet även i den här kameran håller på att dö. Är det du som dränerar våra batterier? Vad spännande. Men jag tror tyvärr, vem du än är, att vi måste avsluta den här sessionen och ladda lite batterier. Det börjar bli ganska sent. Man känner sig ganska dränerad själv också. Men tack ska du ha för att du kommunicerade med oss. Tack Anna. Vi förflyttar oss till ett annat rum. Om du vill kan du följa med och kommunicera med oss där. Nu befinner vi oss vid trappnedgången till källarvåningen under Vasa teater. Och jag sitter här i trappan med våra EMF-mätare och PRSen. I hopp om att jag tycker någonting blinkar till lite lätt här.
i källaren under vasallen, så där har vi egentligen bara förvaringsutrymme för rekvisita och möbler och lite annat skrot. Men där hade vi, efter att det spelade Aladdin, så fanns det en sån här för barnen en liten äventyrskammare som var uppbyggd där under, och man gick in i olika rum och det skulle som föreställa en grotta. Och allting gick bra, barnen var nöjda, men efter den här workshopen så hade en vuxen som deltog i workshopen skrivit en sån här feedback att allt var nog jättebra ordnat, men det här lilla barnet som satt i den här utställningen var lite läskig. Men det hade ju inte varit någon barn med i den här utställningen från vår sida i alla fall, så vi vet inte vad det var för barn som satt där. Men det tror vi kan ha varit nu ett av våra barnspöken. Så vem hon kan ha varit eller vem hon kan vara, så det är ett mysterium. Så därför befinner vi oss nu då på källarvåningen i ett litet försök att kanske få svar på om det huserar någon liten flicka här. Är det samma flicka som eventuellt springer omkring i syateljén och i vandrarhemskorridoren? Vill du ge dig till känna på någon av våra mätare? Vill du springa i den här trappan? Du får komma ner hit med oss, eller bor du här nere? Vi fick ju ganska rejält med indikationer och kommunikation i det här så kallade självmordsrummet högst upp. Vi kan ju passa på att fråga då att är Anna med oss här nu? Har Anna följt med oss ner till källaren? En liten indikation här. Vi har igång PRSen. Den borde indikera om man kommer tillräckligt nära. Vem är du som visar dig för barnen här nere på källarvåningen? Det är ganska spännande att befinna sig på Vasa Teaters källarvåning så här sent, mitt i natten. Det är nog inte många som har gjort det här, tror jag. Det verkar ganska lugnt i trappan. Jag tänker nog vi ska flytta oss redan nu lite, för vi börjar inte ha så jättemycket tid kvar här. Nej, inte så mycket tid och inte så mycket batteri i våra kameror och utrustningar heller. Jag tror vi flyttar oss lite längre in i källaren. Nu befinner vi oss i en av korridorerna till källaren. Och jag tänkte att vi knäpper igång både PRSen och PMBn och ser om någon finns här med oss. Så jag börjar med att knäppa igång PRSen och även PMBn som kommer att kalibrera. Så vi väntar på det. Så där. Finns det någon nere i källaren med oss just nu? Kan du göra ett högt ljud? Eller kom och ställ dig här framför mätarna. Här finns en mätare på marken som du kan röra vid. Eller så kan du ställa dig framför mig här i korridoren. Så kommer den här ena mätaren på marken att spela en trudelutt, en visa. Kom gärna och testa och ställ dig här så får du se. Kan du ge ett tecken på att du är här med oss? Om det finns någon här. Kom och ställ dig framför mig. Här borta i korridoren. Nu fick vi lite svar på PMBn.
Ett snabbt svar, tack. Kan du göra det där igen? Är den här lilla flickan här? Nu tror jag den gick upp lite om jag inte såg fel. Finns det något litet barn här i korridoren? Kan du komma springande mot mig? Kan du en sista gång få PMB:n att låta innan vi åker hem? Nu gick den upp lite. Är det Anna som har följt med oss hit? Är du här, Anna? Som vi fick kontakt med uppe i klädförrådet. Nu var det väldigt tyst. Bara ett kort utslag på PMB:n. Oj, tack! Ett till. Vill du att vi ska vara här? Eller vill du att vi ska gå? Kan du komma och ställa dig framför här igen? Vi vill bara kommunicera med dig. Nu blir det mörkt här. De här lamporna går väl på rörelsesensorer. Jag vet inte. Jag ska testa. Nu lyser PMB:n till. Oj. Någon som ville att det skulle vara mörkt. Alltså det funkar inte även om jag... Är det du Undrar som... var sensorn är. Jag tror den är uppe till vänster på väggen. Var? Där? Ja. Nu kommer jag att bryta den här PMB-strålen kanske. Jag ska försöka... Nej, det gick bra. Jag behövde inte ens gå förbi. Så där, nu har vi ljus igen. Tyckte du om när lamporna släcktes? Vill du att det ska vara mörkt? Utslag på EMF. Gillar du inte att vi filmar här? Okej. Är du rädd för kamerorna eller vill du inte bli sedd av kamerorna eller hörd? Har du någonting du vill berätta för oss då? Vill du att vi packar ihop och åker hem? Så den vill inte att vi filmar, verkar det som. Spännande. Här inne så är ju ett rekvisitarum. Nu gick den igång igen lite. Klarar du av att spela lite längre? Kan du få den att låta en lite längre stund? Nej. Men... Har du någonting du vill säga till oss innan vi avslutar här? Då är det här din chans. För vi kommer alldeles strax att packa ihop. Vill du att vi kör en spiritbox-session där du kan prata med oss? Det är en apparat där du kan säga ord, så kommer vi kanske att höra dig. Eller ska vi tolka det som ett litet hej då? Vill du att vi säger hej då nu? Är du nöjda med vår... Okej. Ja. Olika toner. Du är nöjd med vår lilla visit här i natt. Du tycker att det räcker nu kanske? Är du den här lekfulla flickan? Känns inte som det kommer igenom mer svar nu. Nej. Jag tror att vi har fått vad... Där kom det. Okej. Var det ett hej då?
precis då vi ska börja avsluta. Vill du inte att vi avslutar? Inget svar. Men jag tror att vi tar och avslutar den här sessionen här och tackar för att du har visat din närvaro. Ja, vi gör det. Tack så mycket. Vi testar som en sista grej att ta en polaroidbild här i korridoren. Så om det finns någon här så får du jättegärna ställa dig rakt framför mig. Så kanske vi får dig på bild. Återstår att se. Måste vänta en stund och så återkommer vi till den här bilden. Vasa Teater brukar ju alltid med ett par års mellanrum ha de här spökguidningarna och vi försöker alltid ha dem på hösten när det är mörkt ute och ganska sent på kvällarna för en äldre publik förstås för att de kan bli ganska skrämmande. Och nu har vi inte haft de här på ett par år men vi har planerat att till hösten 2025 kommer vi återuppta dem och det är också på grund av att vi lägger upp en spökhistoria på stora scen. Den heter 222 A Ghost Story. Den handlar om två par som ska ha en middag varav den ena kvinnan säger sig uppleva paranormala aktiviteter i huset de just har flyttat till och renovera. Mannen tror inte på spöken så det uppstår en debatt om spökens varande eller icke-varande. Så hon vill att de stannar kvar där till 2:22 på natten när de här aktiviteterna brukar börja. Och sen får man se hur det går. Och i och med det här också så kommer vi väcka tillbaka spökguidningarna på Vasa Teater. Så att om man är intresserad av spökhistorier och spökguidningar så har man en ganska rolig höst att se fram emot på Vasa Teater. Det där var det vi hann med den här gången. Det är sent in på natten och snudd på att morgonen gryr här. Alltså jättespännande ställe verkligen. Det har verkligen varit jätteroligt och häftigt att få utreda den här platsen. Ja. Och jag tror att vi båda tycker att det här så kallade självmordsrummet eller klädförrådet var kanske det som var dagens hotspot. Där hände det verkligen mycket på en och samma gång. Ja, intressant med små indikationer på PNB:n i den här vandrarhemskorridoren som leder upp eller bort mot det här självmordsrummet som det kallas. Kanske var det någon entitet som tittade ut genom dörren och gav de där indikationerna, vem vet? Ja, alltså det var ett jättespeciellt rum. Man liksom kände nästan ett starkt obehag där också. Och det var också intressant att vi fick lite svar på PNB:n i källaren. PNB:n spelade ju inte lika mycket där, men det gav ju lite korta svar. Roligt med nya verktyg också. Mer kommer väl framöver. Glöm inte att prenumerera på kanalen om inte du redan gör det. Likea den här videon om du vill se mer av den här typen. Och sen ska ni inte glömma heller att gå ner och läsa om länken och kanske du själv vill besöka Vasa Teater om du aldrig har gjort det eller har gjort det och vill göra det igen. Så är du välkommen hit både på föreställning och på spökvandringar och mycket annat. Alltså, vi hade ju också tänkt återvända till något av de här rummen. Men som sagt, tiden rusar iväg. Vi hinner inte återvända. Det är redan morgon nu. Det tar mycket tid att flytta runt med kamerautrustningen och tiden rinner iväg. Men kanske besöker vi Vasa Teater på nytt någon gång, så kommentera om du vill se mer av det här stället.
Och tusen tack för att du har tittat på den här spökjakten. Vi ses i nästa video. Hej då! Hej då!